just nu när hon sitter där och låtsas att vi sitter här tillsammans efter middagen med en tv-kanna och gör slut på en kväll. Ja, inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig. För det har hon inte gjort sen vem minns när. Vem tänker hon på? Till vem vill hon gå? Just nu när hon sitter där och låtsas att vi sitter här och snart tänker lägga oss och snacka lite grann och ha det bra. Ja, inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig. För det har hon inte gjort sen vem minns när. Gör någonting, säg någonting, det är snart för sent. Hon har redan hittat någon annan. TV-kväll för TV-kväll klipps trådarna av. Snart finns bara tystnaden och kvällarna kvar. Vad tänker hon på? Till vem vill hon gå? Just nu när hon sitter där och låtsas att vi sitter här och snart tänker lägga oss och snacka lite grann. Ha det bra. Ja, inte är det till mig, det vet jag i alla fall inte till mig. För det har hon inte gjort sen vem minns när. Lägga oss och snacka lite grann och ha det bra. Ja, inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig. För det har hon inte gjort sen vem minns när. Vad tänker hon på? Vem tänker hon på? Da-di, da-di-di.